Tja! Gud, här. Ah, självklart. Okej, nu ringer min telefon. En sekund. Det är du, jag hör mig. Vilket är på, ni ska höra mig. Jag... Ja, kom igen allihopa. Vad tog du sist? Ja, jag klarade den förra gången. Okej, okay, nice. Sen jag körde så var vi ju... Då blev jag ju precis klar med intro-kapitlet, eller vad man kallar det. Och nu är jag inne på... N++. Som har smackat min laptop. Så. Upp med fötterna. Okej. Okay. Har ni fått checka många våfflor? Okej, okay, jag minns. Vi har faktiskt vill glömma... Mikaniken... Ah, fuck, just det. Jag känner att det där att man inte ska trilla vakningar är någonting som ett borde vara uppenbart och två någonting som jag ständigt glömmer. God damn it. Nej, jag trodde ni skulle vända. Ja, men kom igen. Senast vi såg så var det någon Nintendo-liberal som vilt försvarade Switchen från mina hårda ord. Sen dess har jag tillkommit en Switch i detta hushåll. Inte min, men min roomies. Så ja, nu har man bidragit till Nintendo-aktien. Åh nej. Jag menar att det är ironiskt att de är Nintendo-liberal eller att jag har en Switch. Eller tillgång till en Switch. Det känns inte... Superironiskt att... Åh nej! Not like this! Ah! Ja, men alltså det var helt vilt. Han blev typ sur för att jag inte uppskattade Switchen. Han bara typ envisades med att det skulle vara det bästa någonsin hänt. Ah,
Och sen så sa jag någonting om typ Nintendo, att jag så ändå gillar dem som företag. Sen sa jag någonting om att företag var dåliga och han bara, vadå företag är dåliga? Vad menar du? Tillgång efter frågan. Ja, jag vet inte. Det var spännande discourse i chatten. Ah, gud. Kom igen. Ja, jo, men det är lite ironiskt. Dock att jag inte har betalat för en enda spänn för den, så jag känner att min hycklade status är ganska låg. Åh, nej, det här ser... Det här, nej! Det här ser busigt ut. Okej, låt oss få det. Ja, bra. Jag vet inte om du kollade förra gången, men jag tänkte... Ja, men det var ju verkligen, det var inte taskigt mot företag. Men bra, jag vet inte om du var, om du kollade förra gången. Men jag gjorde också den spaningen att det är väldigt supermint bra. Med mindre blod typ. Fast, men på något sätt så känns det mer rättvist, jag vet inte. Det är inte riktigt lika typ statistiskt. Sa jag och exploderade. Men ja, alltså grejen var att jag bara typ... För det var typ när Switchen precis hade kommit, eller skulle släppas, som jag streamade senast. Och då bara nämnde jag någonting om så här. Ja, men... Jag vet inte, att det kändes så att Nintendo gjorde många så misstag med sina typ online-tjänster och OSV. Och att deras spel alltid är typ svindyra. Även så här flera år efter. Om man jämför med typ... alla andra spel på alla andra plattformar. Men det var tydligen inte tecken på att Nintendo bara hade en sjuk prissättning. Det var ett tecken på att alla ville ha Nintendo-saker. Det där var... Så verkligen, bara Nintendo kan ta full pris flera år efter att de släppt saker. Bara för att alla vill ha så otroligt många... Jag vet inte, X av såhär Fire Emblem typ. Och man bara, åh nej, jag har typ... inte sett den på 3DS in the wild typ. Nej, men det var här i chatten. Men, alltså grejen, det här spelet har inte många tittare. Gud, han kanske är här liksom. Så jag tänkte att det var någon som... Det var liksom en ny person som jag tänkte bara dök upp. Och ville se en plus plus typ. Men sen drog han rätt kort efter att jag var elak mot företag. Oops. Ah, gud. Men jag, alltså, för jag var ändå... väldigt nära att köpa en 3DS när senaste Pokémon kom. Jag var otroligt sugen. Men så tog de verkligen fortfarande fullpris för basenheten. Alltså verkligen typ 2000. Och jag bara, jag kan liksom inte rättfärdiga att betala 2000 för att spela Pokémon. För att det var typ det enda spelet som var intressant. Men 3DS är ju inte... Alltså inte för att vara sån, men det är verkligen inte så den senaste tekniken. Jag måste trycka på den här knappen. Så det var bara såhär... Ja, jag menar. Nintendo gör många märkliga affärsbeslut. Det verkar ändå så work out för dem, men... Jag är ändå inte lika mycket av ett fan av deras praktik, men kanske är av deras spel.
Ja, oh, nej. Ja, oh, nej. Gud, hur fan ska det där spelas? Sluta skjuta på mig! Ja, nog om det. Kanske inte dwell så här, på den här frågan och herregud. Eller den nörden. Nej, jag minns när typ Xbox 360 kom, så det var så här. Ja, de har sålt 5 Xbox 360 i hela Japan så. Det känns som att Xbox One har funkat bättre i Japan än vad Xbox 360 gjorde. Nu säger inte det så mycket, det är så här. Ja, de har sålt 5 gånger fler än 0. Men, ja. Ja, men jag tänker att det är ändå PlayStation är i stort sett. Åh, oh, gud. Vad fan är det här? Helt kommer jag inte fråga. För fan. Sämst är det med mig till mig. Åh, gud. Nog om detta. Har ni haft en bra dag allihopa? Har ni käkat massa våfflor? Det är ju tydligen våffeldagen idag. Vilket jag inte hade vetat om jag inte hade blivit bjuden på våfflor idag. Ah. Kom igen. Är du trött för att du har ätit mycket våfflor? Så jag menar, våffeltrött man är väl ändå den bästa trött man. Åh, oh, nej. Waffelmästare, det låter ändå Waffelmeister. Ja, så det. Oh, gud. Well, det känns spontant att glass inte är så uppiggande. Alltså möjligtvis humöruppiggande, men inte pigg uppringar. Gud, jag borde verkligen ha scoutat i ett mönster innan jag bara dök in här. Ugh. Och Duelies, nu får jag fan gymnasie-flashbacks. För att Duelies är en gymnasial, kom igen, gymnasial dryck per definition, men jag har typ inte stött på det sen dess. Det var väldigt
populärt bland mina vänner då. Ach. För jag som inte kollade förra gången, så anledningen till att jag tar de här gula plupparna är bara för att jag vill ha typ... Dels behöver vara poäng, men man får också mer tid på sig att... Ach. Ni ser den gula mätaren högst upp, det är liksom tiden man har på sig att genomföra 5 banor. Tackar ni. Kom igen! Ja! Nej. Åh nej, jag låter upp en ny färg. Åh gud! Där, vad ska jag säga? Ja, jag drack för väldigt lite innan 18. Du vill kanske vara med. Jag vet, det var ju liksom gymnasiegänget, men det var post-gymnasiet. Så det är därför jag förknippade med gymnasiet. Ah, ja, skitsamma. Börja vara ett måste. Jag tror att jag brukar diska lite efter det här. Well. Oh, gode gud. The clench. Åh, oh, kom igen. Jag känner att Super Meat Boy är mer orättvist för det mesta, men det är mer typ tillåtande vad man kan göra rent bara såhär fysiskt. För här är det verkligen såhär att man måste typ hålla koll på sin rörelsemängd och bara kan liksom inte vända på en femöring i luften. Det här är ju mer realistiskt, men och det är strängt med rättvis liksom. Medans Super Meat Boy är väl strängt och ja, strängt och orättvis. Åh, oh, nej! Grey Hill Zone. Jelly Dogs! Ja, men kom igen. Kom igen, flyg! Ja! Åh, herregud, jag blir sjukt lite tid på mig. Åh nej, åh nej! Men! Okej, jag... Hoppa gud, snälla. Åh nej! Man säger i... Alltså som jag säger i det här spelet, det här var typ åh nej, åh nej. Vänta, var... Ja. Jo, det där var ju en plan. Vad fan ska man göra? Längst bort. Åh nej! Åh nej, den där. Thank you.
Ja, för du kollade inte heller förra gången. Det här är fan en väldigt vad ska man säga, explosivt spel. Ja, åh herregud, vad? Ja, alltså det värsta är ju verkligen när vi är såhär. Åh nej! Massa sådana där för det var bara typ. Men då blir det ju bara såhär kedje reaktions bullshit. Ha! Vad? Okej, gud, nu ska jag bara typ. Ja, där var knappen bakom P-et. Så här, namnen på banorna säger ofta väldigt mycket, men jag brukar inte kolla på dem. Antingen är klarat banan eller dött. Åh nej. Det finns faktiskt någon explosionsinställning i menyn. Men det är inte helt hundra vad man gör, men det här kanske är. Det här kanske är den bra inställningen. Gud. Det känns som att det var andra inställningen med mycket blodningar. Det är inte riktigt det vi är ute efter. Ah. Jag kan kolla när. Ah, men du driver, kom igen. Jag måste typ här, göra dåligt ifrån mig på vägen hit, bara så att mitt jävla spöke inte ska typ tokmörda mig. Åh, oh, gud. Ah! Nej! Åh, oh, gud, flyg bara. Ah! Nej, det var. Ja, explosions. Okej, okay, explosions var på Outlandish. Jag kan inte ner på subdued. Så. Nej. Okej, okay, så det där milda ser vi på. Ja, ja. Jag gjorde mitt bästa. Åh, nej. Åh, nej. Jag får fortsätta, ja. Det är. Åh, gud. Det är bara bra med mig. Ja. Imorgon
kom en vän hit med en annan, med en gemensam vän som är på besök från USA. Jag tänkte att jag skulle överraska med massa donuts. Och det innebär att jag också kommer få en donuts. Så att det känns som ett bra sändare. Ja, hur tänkte jag här? Hur ska jag ens... nej. Jag är lite låg. Ja, säkert. Fan. Jag var stekt, var sjuk. Vet nu när våren är på G, det är fan osmakligt. Alltså av sjukan, inte av dig. Det kunde inte bestämma. Åh, för fan, det här kommer inte gå. Nej. Men. Varför gör jag så själv? Fy fan. Jag vet inte om det här är rätt sätt. Det känns inte som det är det. Men jag ser inte hur jag skulle kunna göra på något annat sätt. Gud, den där timingen måste vara... Gud, jag får verkligen panik. Det var så nära. Min taktik är bara att försöka nudda dun och sen... nej! Kom igen! Kom till dun! Ja! Hej Malin! Herregud, nej. Fy fan. Gud, jag måste bara ta en paus och ta in allt det här. Ah.
höra en liten katt som pratade ute i hallen. Hur? Men... Ja. Jo. Det är väl... Berätta mer om det här passiv-aggressiva nynnandet. Är det så offergör när det går dåligt i ett spel, eller? Ljuvligt! Åh, oh, nej! Det hade jag kunnat fundera en sekund till. Därmed! Ja, men! Ursäkta? Alltså! Randiga kuberna är fan... Det är väldigt sällan som de är mina vänner, om jag säger så. Okej, nu ska vi... Nu får jag flashbacks till den sista banan jag körde förra gången. För då var det verkligen så här. Ni som kollade minns säkert vad jag menar. Den var ganska lång och knepig och sen dog jag liksom konsekvent. Typ en millimeter på slutet och bara... Ja, nu minns jag hur fan de här funkar. Åh, svordomsvisan, fy fan. Just det, jag vet. Du din satans helvetes jävla skit. Din jävla skit. Amen. Okej, 50% av allt jag säger under de här streamarna är ju fan... Amen! Och... Åh, nej! Ah! Det är mycket snällt. Amen! Kom igen! Heh.
jag kan inte stänka mig själv på mitt låt. Åh nej. En välplacerad liten lucka. Åh gud. Nu ser jag inte vad hon skrev sist. Det är mörk blå text. Eller mörk blått namn på en svart bakgrund. Ja, det blir ändå. Kör. Det var ändå ett bekant ansikte. Jag tyckte man att det var svårt i början, men det blir inte bättre, om jag säger så. Amen. Okej. Jag är inte avgivet, jag är besviken. Amen. Vad håller jag på med? Alltså jag har ju bara mig själv att skylla, men vad fan. Någon höjd på min dålighet, vad fan var. Ja. Ja, oh, nej, det där kommer vara. Vänta, det är Thomas Was Alone för att det här är nog det svåraste jag streamat, tror jag. Thomas Was Alone var bara liksom frustrerande. Alltså det var mycket såhär, det var fippligt att få till typ. Så alla klossar var precis när de skulle vara och sådana grejer. Vi vet på de senare banorna, för då var det en massa jävligt hissar och skit. Så man tror att tajma perfekt. Åh nej! Åh nej! Ja. Ja. Åh nej! Gud, det blir himla makabert om man inte liksom tycker såhär A för att fortsätta på en gång. Okej, men uppe på de här klossarna kan man ändå stå och vila ett tag. Det var skönt. Jag känner bara att jag verkligen inte är en MMO-kompatibel person. Bara för man måste liksom ändå, jag menar, spela någorlunda regelbundet. Åh nej! Åh nej! Jag helst skulle vilja streama är liksom det, de spelen som jag kör privat just nu, så att säga. Det spel. Nu spelar jag Shadowrun Dragonfall. Vilket är oerhört nice. Och sen efter det så tänkte jag köra Pillars of Eternity. Men jag orkar verkligen inte streama något av dem, bara för att det är allting, jag måste liksom sitta och läsa upp all dialog typ.
Och det pallar jag fan inte. Det är knappt jag pallar bara prata så här. Ah, nice. Ach. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Åh, Night in the Woods. Det verkar så himla mysigt. Jag tror att jag fick det. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Nu ser jag. The error of my ways. Det är alltid min girighet som sabbar fram i det här spelet. Och jag bara, guldpengar, så öppnar jag en dörr så bara släpper vi lös när jag är en demon som brukar dumkmörda mig. Hehe. Smaka på den. Ja. Ja, ja. Ja, men fan. Alltså, jag har verkligen inte spelat Overwatch. Sen innan Sombra kom. Det har kommit två nya hjältar utan att jag har upplevt någon annan. Alltså, amen. Amen. Åh nej, en ny färg. Nej tack. Ah. Ja, så jag menar, det känns som att man vill göra bra för att se Overwatch så måste man verkligen vara typ ganska fokuserad den här tiden. Då blir det nog inte jätteroligt att kolla på. Nu skulle jag egentligen behöva vara fokuserad för att fixa den här skiten också. Åh, oh, gud! Det här är i alla fall mycket mer downtime än vad det är. Jag kan liksom pausa det här och läsa chatten om jag vill. Det är lite svårt att pausa en Overwatch-match och bara, hörni, kan ni... Jag tänkte på återkoppla med mina tittare, kan ni ta det lugnt?
Okej, gud, vad ska jag ens? Ja, inte dit. Det är... Det borde jag ju veta. Det känns 100% som en sån här labyrint man ska lösa med blyertspenna och bara... Tusen falska vägar. Hur tänkte jag där, kanske ni undrar? Så att det undrar jag också. Nej. Jag ser det allt. En hemlig knapp i taget. Ja, det där var en jävla bra plan nu. Varför skulle man vilja vara där? Det här ser ganska drygt ut då. Gud. Spel för mig. För så här, oftast när jag spelar storyspel, då vill jag liksom... Ja, men kom igen! Då vill jag ofta liksom faktiskt spela klart dem. Och jag kan inte streama lika ofta som jag kan. Om jag faktiskt kan spela. Så här, det matchar inte alltid upp. Det här är liksom, för min del funkar väldigt utmärkt att bara spela det här någon gång ibland utan någon sorts story-kontinuitet. Någon gud. Nej, jag ska fan ha det också. Åh, nej. Det är därför jag alltid brukar vara så svårt att välja spelet och streama. Varför det måste vara något som jag vill spela men som jag ändå inte bryr mig jättemycket om. Så att jag inte kommer så här, vilja bli klar med det på en gång. Det här är ändå kul, men det är inte för att jag... Superinvesterad i att bara säga, jag måste klara alla banor. Men det är ändå så här, pick up and play, det är... Jag känner min favoritgenre att streama.
Ja, det är så kan man också igen. Man är ändå bortskämd med typ cirka alla andra plattformar där man bara kan typ vända på en femöring i luften och bara ha det gött typ. Herregud, vad? Jag har aldrig känt mig så desorienterad i mitt liv. Vad fan är det som händer? Det känns verkligen som en sån här Magic Eye-bild där jag bara typ ska skela med ögonen och se om jag bara kan någonting. Det där är inget snällt. Ja men seriöst. Åh, gud, jag hoppas att det... Åh, men för fan vad jag på mig. Jag hade ändå hoppats att jag på någon nivå skulle kunna säga... Jag menar, mörda min egen klon. Men nej. De blir inte påverkade av bomben, minsann. Det... Det här är inte så kul. Ah.
herregud. Den där var fan. Åh nej. Ja. Well. Åh gud, inte en till. Kul det att få spö av sina egna jävla kloner. Ja, men kom igen! Åh! Tänker vi i spelet eller generellt, Egon? För du kommer få vitt skilda svar där, kan jag säga. Tjena, Nollis. Gud, nu är hela gänget här. Åh! Oh. Datorn och webbdatorn. Gud, läppar högt. Det lät som någonting för Cyberrun. Shadowrun. Ja, oh, jag är fast i köttdatorn. Amen. Cool, det är inget sånt jag har varit. Som jag har sett i min lilla Blizzard-applikation. Vi får inte heta Battle.net längre. Ser någon typ en dag tillbaka. Extremt förvirrande. Gud, jävlar. Totalt jävla inconsequential. Men de är ändå van med att skiten heter Battle.net sen. 7000 år tillbaka. Och så bara, nej, nu heter appen Blizzard. Och man bara... Hur tänkte vi här? Åh, nej. Det låter en grävling dör utom mitt fönster. Jag tänker att det var kanske en helt vanlig lördags ljud. Ja, alltså man kan inte säga...
Ja, man måste ju säga att det är så snyggt när man dör i det här spelet ändå. Musiken, att vara en grym mästare. Asså! Är jag tyst? Men jag kan höja spelljudet när jag har gjort klart den här kvintetten. Ja, nej. Om jag har gjort klart den här kvintetten, gud. Det här var ändå en sån här evigt barn. Så, nu står vi här och vilar. Alltså, vad jag håller på med? Vad blir mitt liv så här? Åh, nej. Jag ska bara spela akut den här vägen. Aktivera mig ändå lite när man bomb. Nej, det kommer inte funka, tror jag. Det tycks vara en obra plan. Åh, nej. Då kan jag så obra plan att hoppa in i de blå sakerna. Gud, jag måste bara ta en andningspaus nu. Ja! Nej, du... Gidigt och för djupt. Jag har allt guld, är det för mycket begärt? Moderaterna 2017. Ja, hur tänkte jag där kan man fråga sig. Det är fan titeln för självbiografi. Jag tänkte det blir inte en jättelång stream idag. Bara för det ändå. Tänkte hinna med annat den här kvällen också. Jag var verkligen att jag bara skyndade mig hem från våfflandet. Kastade i mig en macka. Satte mig här. Eller jag åt mackan här. Så jag satte mig här och sen kastade i mig mackan. Sen hämtade jag fri vatten. Och satte mig igen. Tog till frågan. Åh nej. Gud, nu när jag skrek så kom jag till på att jag hade glömt att höja ljudet, eller sänka ljudet. Så jag löser att jag ska lova att jag ska fixa det efter den här. Om jag inte gör det så får ni banna mig. Åh nej! Åh nej! Åh nej! Ta mig bara.
Ja, men för fan. Ja, jo, så kan man också göra. Fan, jag hatar de här jävla klonerna. Gud. Oj, det blev en ny färg också. Nej, tack. Så, nu tänkte jag väl... vad som är en bra så här cut-off point för spinnen. Nej, vad går jag... Ja. Alltså jag ställer mig ofta frågan typ, åh nej, varför gjorde jag sådär? Svaret är alltid guld. Så här, förra gången flöt det ändå så pass bra att jag bara kunde typ... Okej, okay, nice. Nu har jag kört alla introbanorna. Nu kan jag... Nu är vi klara för kvällen typ. Jag kommer inte klara alla de här banorna idag kanske. Då kommer jag sitta till midnatt och sen kommer jag gråta en timme och sen fortsätta. Det verkar nog oväntat bra. Ja, men gud, vad fan är det här? En mardrömsscenario. Alltså många av de här ser ju helt sjuka ut, men sen inser man att de bara är det om man är en obotlig guldälskare som jag. Nej, jag måste ha... alla poäng. Mm. Ja, alltså tyvärr, det är ju verkligen my undoing. Inte bara i det här spelet. Men, hur kom jag ens upp där från förra gången? Alltså missar jag den här, gud. Jag vet inte att jag kan typ sympatisera med att dvärgarna är modiga och så bara... Ja, det är klart man ska gräva djupt och givet. Det är allt fint finns. Jag ska bara balla och äta mig och alla älskar. Och
soffan, men vi hade ju fina bestick till maten av dem. Kolla. Åh nej. Åh nej. Okej, okay, jag tänkte att jag funderade på om jag skulle ha så typ. Men så klarar jag dem ut, men jag inser att... Ja. Det kommer eventuellt bli kämpigt. Men vi kan väl testa det. Så vi är klart, gör klart alla A liksom. Ja, det här är ändå bara 25 stycken och här är 3, 6, 9, 12. Det här ska vara 20 per rad. Ja, de är också numrerade så jag vill inte räkna om gud. Nu kör vi lite speedrun tactics. Försöker bara ta sig igenom hela rad A. Ja. Åh oh, nej. Det här är bordet för att jag skulle säga någonting sånt, sen så bara dö 10 gånger på en minut. Alltså, hur ska jag ens... Alltså förlåt, men det här är bara komiskt med laget. Okej, ny cut-off point. Rad dem ut eller tills klockan är 10 över. Den är 02 nu. Då ska vi se om det går bättre när jag har tidspress. Då svarar det är nej. Att, herregud vad den här var dryg. Jag tror också att jag bara inte är så särskilt bra på det här, men... Jag tänker att jag är från nybörjare. Ni vet vad de säger, man ska lägga 10 000 timmar på någonting. Det är bra. Vad har jag lagt på det här? 2 timmar? Så jag börjar bara dö på den här banan i 9998 timmar till. Sen kommer jag fixa det. Alltså! Spontant, det skulle funka bättre om det inte var så mycket bomber överallt. Bomberna är ändå lite orättvisa. Åh oh, gud, sen ska jag ner igen också. Jag vet inte om en fingers största paus kommer göra så mycket. Det är mer mina ögon inte hänger med. Du stretchar ögonen.
Jag tror officiellt att det här är den banan jag har dött mest på hittills. Så. Så gör man. Nej. Nej. Åh nej. Alltså. Amen. Var lite snäll. Det var ändå en extrem lussebullning. Men det var... Det var inte dörrigt. Åh nej! Gud, sluta skjuta på mig. Det är bara oartigt. Så, så blir vi av med den. Så blir vi av med mig. Utan att trigga ett kanonskott. Ja, nej. Ja, det tog mig alltså 6 minuter att göra en sån där. Herregud. Nu har jag fan toksvettiga händer. Jag tror att jag ska... Alltså, ja. Jag tror att jag kommer stanna här. Lussebullar. Det här var så. Nu ska jag baka våfflor. Men ja, kul att du kollar där uppe. Imorgon. Vem fan är det som kör imorgon? Ska vi se. Kom upp. Jag ska alltså bara gå in på min egen Twitter för att se vad fan det är som... Ja, det är Jakob imorgon för fan. Jag kände på mig, men jag var inte säker. Jag har ju en
härlig födelsedagsfest nu, så jag tänker att hon kommer vara redo att streama om hon. Så shoutout Gia. Hon vill att hon går i måndags, så att ni behöver inte gratta nu. Åh, gud. Oh, Ratchet & Clank, nice. Persona 5. Persona 5 kommer väl fan nästa vecka eller någonting. Eller? Ah, skitsamma. Tack för att ni kom då, hörni. Vi ses och vi hörs.